Här har vi lite smörgåsbricka med drag och vi har lite flugor här. Jag skulle vilja passa på nu och fråga dig Jonas. Om vi kan gå igenom havsöringåret här på västkusten. Mm. Premiären är ju 1 april. Ja. Då är det kallt i vattnet. Om vi börjar med dragen, vad har du för drag då? Ja, då är ju som sagt, fisken är ju mindre aktiv då på grund av kylan. Och då fiskar man lite långsammare. Och kanske lite lättare drag också. Eftersom att vi försöker ju att leta vatten då som är lite varmare. Ofta på premiären, du kan ju ha, alltså det kan vara 2 grader eller 7 grader eller något. Och kommer du då in på en grundvik, så att du har lite bäckinlopp och så, du har ju ofta kanske lite lerbotten eller något. Om det inte har blåst in för mycket vatten och så här, och det är lite stilla, solen går upp, då kan ju temperaturskillnaden vara flera grader på en sån här vik mot frivattnet. Så du letar värme och du är grunda vikar? Ja, absolut. Och du fiskar från land eller från båt? Jag fiskar ju både och. Mm. Däremot så det blir mycket båt. Mm. Man har ju en fördel att man kan täcka av ganska stora områden och man kan alltid välja att vara själv. Och vi som inte har båt, vi fiskar ju då från land eller badar då? Absolut. Vi badar. Och det är fantastiskt det här hur man kan nyttja till exempel Google Earth för att enkelt titta ut vart de här vikarna är. Mm. Det syns ju på en sån karta om det är djupt vatten eller om det är grunt. Går man in och tittar lite på kusten, ser om man hittar något område som ser spännande ut. Tar man bilen dit och provar. Fisket är ju fritt och gratis här på kusten. Och då, det är de här betorna då som du använder på våren? Det här är några olika exempel. Du har mycket färg på dem, säger jag. Ja. Varför det? Ja, det gör att du får fart på de här köldstela öringarna som man ska försöka fånga. Det är lite extra attraktion. Spinnstopp eller inte? Absolut, det funkar. Sen är det lite från dag till dag. Men man kan säga så här, jag brukar väl egentligen fokusera på att hitta rätt hastighet för dagen. Skulle jag vara ute med en kompis och fiska och det visar sig att han får mycket mer fisk än mig hela tiden. Trots att vi har samarbeten och så vidare. Då är det alltid, skulle jag vilja säga, det att han har en annan vevhastighet. Mm. Så då, redan vid första fisken så är man ju som fiskare lite sådär nyfiken av sig. Då håller man lite koll. Och får han då en till, då vet man vilken hastighet han har när han fiskar. Och då anpassar man sig direkt. För den första kunde ju ha varit en turfisk liksom. Så är det. Men det, Och flugorna då? Vilka flugor väljer du på våren? Ja, det är lite samma sak där. Här har du ju lite olika varianter på räkimitationer. Den här flugan har ju lite starkare färg. Det är en perfekt vårfluga skulle jag vilja säga. En räka? Ja, en räkimitation. En annan fluga som är väldigt bra, det är den här lilla varianten. Det är ju orange eller rosa. Också en liten... Ja, räka eller... En liten specialare. Hittepå-grej. Ja. Okej, och sen har du den då, streamen. Ja, det här är också en streamer-variant. Den kan vara jättebra. Mm. En riktig vårfluga. Och hur fiskar du fluga? Du också, i de grunda vikarna? Fördelen då med flugspöt i de här grunda vikarna jämfört med spinnspöt, det är ju att du kan fiska lite långsammare med ett flugspö. Så att utan att liksom betet slutar fiska. Kör du ett sånt här drag och du stannar upp, då blir det ju liksom ett spinnstopp. Mm. Och är det för långsamt, då får du inte rätt gång i betet. Det är också väldigt viktigt att man lär sig sina beten. Så att du vet vilka hastigheter som betena simmar bra i. För vissa beten funkar inte alls vid för hög hastighet. Eller vice versa då för låg. Men med flugan kan du låta den sväva och gå riktigt långsamt? Ja, du kan hitta rätt. Och binder man flugor själv så kan man ju också, alltså du kan ju variera en sån här fluga genom att kanske addera lite extra bly runt kroken eller så som gör att du har dem i lite olika sjunkhastighet. Så att du har flugor för olika situationer och så vidare. Men just det att hitta det här svävande läget på våren är ju super och speciellt med lite färg. Jag har ju upplevt att tidigt på våren spelar ingen roll när på dagen. Det går bra hela dagen. Medan kommer man in lite senare på våren, maj, så är det bra på morgon och kväll. Vad tycker du? Ja, det kan man ju säga att vi kan ju återkoppla till det vi sa om
vattentemperaturer och så vidare. Att på våren är det ju viktigt med varmt vatten. Det är ju en framgångsfaktor. Och därför så blir ju fisket på dagen blir ju givetvis topp. För då blir det ju som varmast. Och när vi kommer fram i maj? Ja, då blir det ju skillnad. Och då kan det ju vara, alltså vi kan ju ha ganska varmt i maj här. Det kan ju vara 20 grader varmt i vattnet några veckor in i maj. Och då blir det en annan sak. Då får du öka hastigheten lite på betarna. Du hittar en annan typ utav betan. Då gillar jag, och jag går också över kanske och kör lite mer naturfärgade betan. Man ser ju det är lite skillnad mellan de här två raddarna här. Men när vi kommer fram i maj, är det fortfarande inne i de gröna vikarna då? Eller nej. Flyttar du ut till? Alltså man kan ju säga så här. Jag tycker egentligen att man ska inte, alltså en grundvik som har mycket fisk, den skulle kunna funka på sommaren, men ofta inte. Men utan fisken, den har liksom gått ut, de lämnar de här lekområdena, eller alltså anslutningen till lekområdena, vilket är bäckarna då. De lämnar det, går ut i havet för att äta på sillstim och annat lite längre ut, de fiskarna som är lite större då. Så att då söker vi dem i det här området som vi är nu till exempel. Där vi har de här strömmarna mellan ja, öarna. Starka tidvattenströmmar. Det är ju fantastiska platser här ute att fiska på. Det blir ju nästan, alltså, när vi sitter och tittar här nu så skulle det ju kunna vara en laxälv någonstans. Så är det ju. Och då blir det liksom en helt annan. Det här tror jag är väldigt nytt för många. Just det här sommarfisket. Ja. På dagen är det sådana här strömmar. Ja, absolut. Och vi kör ju... Alltså så som vi fiskar nu, det är den fina öringen du fick, den tog vi ju ja, runt två kanske, kan jag tänka, mitt på dagen. Så, och vad är taktiken då? Strömmarna såklart, du tittar tidvattentabeller. Ja. Man kan säga så här, jag vill absolut inte ha lugnt vatten. Utan om strömmarna slutar eller det inte blåser, antingen så ska hela dagen se ut så, då fiskar jag inte ens. Det ska vara lite fart i vattnet så att man letar den typen utav vatten. Och då har du de här betorna, det är samma egentligen? Det är, man kan säga att det är samma, ja du kan ju plocka bort de här. I alla fall den här, den använder jag inte alls på sommaren egentligen. Utan det här är ju ett bra bete på riktigt grunt vatten för jag kan fiska det långsamt då. Sen på sommaren då, så den här till exempel som ligger i vår högen och den här. De använder jag alla tre. Även på sommaren? Ja, men i kanske lite olika varianter. Jag får på de färgerna om jag sätter på dem, men jag gillar lite det här hållet. Det är fina grejer. Naturfärger? Ja. Och sen är det ju någonting som utmärker egentligen alla de här betorna. Och det är att de är väldigt lättkastade. Det kan ju blåsa rätt bra på kusten. Och jag brukar säga det att alltså, det kan inte blåsa för mycket för bra havsöringsfiske. Utan det är snarare att det blåser för mycket för dig och mig. Att vi, nej, nu går det inte att fiska mer. Vi hittar på något annat. Men fisken är ju på tag. Så är det, för det blir ju väldigt bra fart i vattnet om det är lite vind. Och du kör både skeddrag och du kör wobbler? Ja, och då har jag wobbler i olika varianter. Och det är också en liten grej som du ser här, så jag har ju plockat bort. Den här har ju tre krokar egentligen. Men jag kör bara en. Och det är ju lite för att mycket av den fisken som jag får och som mina gäster får, den sätts ju tillbaks. Alltså det är väldigt, väldigt många av mina gäster som de tar aldrig med sig någon fisk alls, även om vi får godkända fiskar. Och här får du ju spara två fiskar på 45 per dag. Och det tycker jag absolut att man ska passa på att göra någon gång, för det är ju en fantastisk fisk att ta med hem. Men du har en trekrok för att Och sen är det ju så här, kunna kroka loss snabbt. Då. Tar du de här betorna då, så den här till exempel, ser du har en väldigt, vad ska man säga, sportig vinkel på skeden där fram. Det gör ju att den här sticker ju rätt ner på botten. Det är ett kanonbete om du vill fiska till exempel en lite djupare strömkant någonstans. Då får du ner det här betet. Jag skulle ju älska till exempel nu på sommaren att fiska med den typen av bete i skymningen. På något häftigt ställe. De här, det är ju bete som du leker med lite mer, den och den. Du kan ha en vanlig invevning, men jag älskar att liksom köra med spöt och använda toppen för att ge den en unik gång. Och mycket spinnstopp med den typen av bete, så att det är väldigt... Så, får en speciell gång. Aktivt. Aktivt fiske. Den här tycker jag kan vara
jättebra om det är någon som ska liksom trolla efter båten eller något. För att den här fiskar, den är inte så djupgående och den rör sig med en bra gång vid låga hastigheter. Och så hör det lite kulare i. Mm. Det är lite lurigt också. Jag ser på den. Ja. Den är vältuggad. Ja, den är vältuggad. Den har ju levererat jättemycket fisk. Det är superkul. Om jag vill flugfiska då på sommaren? Mm. Är det samma sak där? Lite mer naturfärger? Ja, lite mer naturfärger men även fiskimitationer av olika slag. Här ser du, det är liksom imiterar en liten stagg eller någonting kan man säga. Den som är en liten stagg, precis. Ja, och det kan man gärna ha. Alltså, det är ju det här många, många som fiskar flugor. Jag fiskar ju både flug och spinn i min båt och så ser de vilka stora beten. Men kör du det här på havsöring? Och så kommer de på att men alltså jag är ju rädd att gå upp i storlek på min räka på flugspöt. Och jag, nej det spelar ingen roll, du kan köra stora flugor där med. Det är ju mer att vi inte, det är ju jobbigt att kasta en stor fluga. Men det hade ju givetvis hukt på en större fluga. Mm. Absolut. Sen vill ju vi ha lite vikt för att kunna dra iväg. Du känner ju nu börjar det komma lite vind och när vi börjar få mer då behöver du beten som är bra att få iväg. Och morgon, kväll, dag? Har ingen betydelse? Nej, jag tycker faktiskt inte det. Det är egentligen, man kan säga så här. Jag har genom alla år, om jag tittar på de största fiskarna vi har fått så skulle jag tippa att 80% av dem har nog kommit upp mellan 1 och 3 ungefär. Det verkar som att det är oavsett tid på året så är det en väldigt bra fisketid. Mm. Så ät gärna lunch före eller efter. Och sen kommer vi in på hösten då? Ja. Det börjar bli kallare vattnet, september. Ja, och då blir det ju lite att då går man tillbaka till vårfisket igen. Du går in mot land, fiskar mer landnära, grundare vikar. Fisken kommer tillbaka lite då. Så det liknar vårfisket då? Ja, kan man säga lite grann. Jag fiskar väldigt grunt då. Mm. Alltså, ett vårfiske för mig, jag får ju fisk på en halv meters djup. Och det är samma när vi kommer in i det här septemberfisket. Det blir liksom en annan grej. Det blir, ja. Det är ett fantastiskt roligt fiske. Återgå till sommarfisket här. Mm. Jag har sett att du vevar väldigt snabbt. Ja. Snabb hemtagning. Ja, och det är ju lite så här. Jag tycker personligen att så länge betet har en bra aktiv gång så kan du inte fiska för fort. Och det är ju så här att ju fortare jag fiskar ju mer yta täcker jag. Och så när vi ligger med båten då ligger vi och driftar. Och om vi håller på och är vi väldigt långsamma då täcker vi ju väldigt, väldigt kort yta på samma tid som jag gör. För det blir ju snabbt in, hem. Mm. Så jag hinner ju med mer. För det är ju, alltså det handlar havsöringsfisket väldigt mycket tycker jag om att man hittar fisken. Det största felet som de flesta som inte får fisk gör det är ju att de fiskar på en plats där det inte finns fisk. Och så står man där hela dagen på den. Och så står de där och där kanske det aldrig finns fisk. Utan jag letar ju mig hela tiden. Skulle jag landfiska en ö till exempel som de här, det är ju perfekt. Du kan ju fiska av allting på en sån ö. Du har ju kanske ett par kilometers promenad då, men det är ett perfekt förmiddagspass till exempel. Och så kommer vi fram till säsongsavslutningen 1 oktober. Ja. Och då är fisket slut. Då är fisket slut och sen här på västkusten så får ju fisken vila i 6 månader. Mm. Så det blir ju nästan som en, nu var den som hoppar där ute, hörde du? Jag hörde. Det är lite fräckt. Ja, nej. Utan då får fisken vila. Och den här fisken som vi har fiskat på i september, den börjar liksom bli klar då. Alltså, den har fått sina fina lekfärger och går upp i alla de här hundratals bäckarna som vi har längs Bohuslän här. Och det är så roligt tycker jag att alltså, vi fiskar ju bara på vildfisk här. Mm. Helt fantastiskt. Och det kan ju vara bäckar som är, de är lika breda som den här asken. Mm. Som det går upp öringar på 1, 2, 3 kilo i. Och det är massor med människor här runt omkring som lägger ner jättemycket tid och har gjort genom alla år på att liksom se till att de här bäckarna fungerar. Så vi har ju fungerande lungor kan man säga till havet här. Vilket har gynnat havsöringen och gör att vi har jätteroligt fiske. Du har märkt att beståndet har börjat återhämta sig och komma tillbaka. Ja, jag tycker vi har ett fantastiskt... Ja, man blir lite sugen på att ta flugspöt. Du får nästa gång göra det. Ja, jag tror det är lite... Det är lite läge för det. Men då tycker jag vi avslutar det och sticker iväg. Ja, men det tycker jag. Jag tar asken och sticker. Ja, det blir...